bokintervju. Det är väl smaskigt, Emil? Det är mycket smaskigt. Ändå gott. Nu ligger det borta i lasagne. Vi är återigen som vid det där mysiga skynket mellan oss. Ja, fast den här gången har vi inte sovit liksom här, så att säga. Nej. Jag har sovit här, men du har sovit där borta. Ja, på betryggande avstånd, skulle man kunna säga. Ja, så det har inte blivit något misstänkt fladdrande i skynket på nätterna. Nej, vi sitter här dagen efter att E3-mässan har stängt och klipper ihop det sista. Ni ser här, det har renderat stuff. Renderat stuff på sängen över. Ja, du har en liten speciell sängrendering setup här. Den är faktiskt lite udda. Ja, och det har det med att AC:n i taket där uppe på riktigt... faktiskt gör att min dator jobbar i lite högre klockfrekvens. Precis. Där är jag sen. Ja. Där är datorn. Min dator är lite för tunn för sitt eget bästa när det går till filmrendering. Ja. Men alltså. Så att, men du renderar Cyberpunk. Jag renderar Cyberpunk. Jag renderar sammanfattning. Åh, sammanfattning. Sen kanske vi ska få vara lite lediga också. Vem vet? Äta lite frukost. Åh, är det... Vi har bara käkat en Shake Shack. Ja, det måste ju bli börjare då. Du måste avrunda med börjare. Ja. Och frukost, ja. Vad klockan? Det är väl 10:30? Det är 10:50, 5:30 faktiskt. 5:30, vi har inte käkat frukosten. Vi kan kalla det brunch. Ja, det blir nog brunch sen, ja. Men, vad är det? Ja, men. Så, kolla. Nej, sitter Pavel på CD Projekt Red och pratar ganska högt och intensivt. Men, trevlig kille. Trevlig kille.